Jag är 73 år och har väl hållit på med sågning i ungefär 10 år. Men det blir bara mer och mer varje år. Och jag tillverkar allt möjligt från golv till väggar och takpaneler. Både in- och utvändigt. Lister av alla möjliga sorter. Ja, innan jag började hyvla så var jag ju jordbrukare. Och sen hjälpte folk att snickra lite så. Sen började jag hyvla och jag skaffade ett sågverk först och sen började jag hyvla. Och sen har det blivit så mycket jobb med sågning och hyvling så jag hinner inte med något mer. Det är fullt upp 7 dagar i veckan. Det är mest gran och tall som jag hyvlar. Gran och furor alltså. Och lite grann, jag har väl hyvlat lite asp och lite lärk. Men det är ganska svårt att få tag på lärk här kring så det är mest gran och tall som jag hyvlar. Och så av en tillfällighet så fick jag se på Facebook och den såg ju så otroligt rejäl ut så jag ringde och fick papper på den och priser och sådär. Och så sa jag ifrån den andra sågen så jag beställde en. Ja, det började ju som jag sa bara för att jag skulle köra lite åt mig själv men efterfrågan var ju så stor så jag började köra åt andra bara för det. Och sen kom ju folk, det är ju så dyrt i bygghandeln så folk vill ju ha mer och mer virke. Så nu är det ju, jag kör ju nästan bara på beställning nu för jag hinner inte med annars. Jag säger så åt andra som har köpt sågverk och hyror att det är inga problem att bli av med virke. Och säljer jag hur mycket som helst. Ja, maskin fungerar bra, det är inga problem. Det jag har kört hittills, jag har ju inte haft den så länge men hittills har det fungerat bra.